Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Ja, en del bilar hänger med längre än andra och varken Volvo eller Saab kan väl direkt anklagas för att komma med nya modeller allt för ofta. Nej, sannoliken inte. Volvo 240 kom ju redan 1975 och 900 kom ju som 79 års modell, så det är gamla bilar. Den här cabben, den kom för 9 år sedan. Ja, just det. Den visades på Frankfurtsalongen första gången och då var väl många som tyckte att den var väldigt snygg och fin. Det gjorde jag också. Jag älskar cabbar, så jag tyckte den var perfekt. Men jag måste nog erkänna att jag trodde inte den skulle sälja så bra som den har gjort. Den har fram till dags dato sålt i 40 000 exemplar. Och anledningen till det är nog att det är en hel cab, alltså utan sån här störtbåge som är mellan oss här, va. Och sen har man löst det här med cabben väldigt fint akter över här. Så att mycket av succén är att det blev en snygg bil. Och det leder oss osökt in på dagens totaltest av Saab 900, dock icke som cabriolet. Ja, Saab är ju ett bekant ansikte i den svenska trafiken och få bilar har väl genom åren sålt så mycket och varit så uppskattade som just 900. Nej, det kan man alltid säga. Det är ju en verklig trokännare och den har ju hängt med ända sedan 79. Idag så får man betala 144 100 för en sån här 900i 2,1 femdörrars kombikupé. Och för de pengarna så får man en körstabil och mycket säker bil. Den är ju känd just för sina fina köregenskaper. Jo då, det är den visst, men man ska inte överskatta det. Den klarar ju inte vad som helst. Kör man för fort in i en kurva, då är det svårt att styra och då kan det gå så här. Det är avsidan med framhjulsdriften. Ja, det kan man väl säga, men samtidigt så måste man också erkänna att innan det här händer, ja, då har man nog kört av med de flesta andra bilar långt, långt innan man kör av med en Saab. Och det här beror ju på att man har väldigt mycket vikt fram, samt som du sa, i kombination med framhjulsdriften. Niohundran, ja, den har varit med åtskilliga gånger i Trafikmagasinet under åren. På utsidan så har den väl sett i stort sett likadan ut hela tiden. Det är underskal som förändringarna har skett. 82 var första gången vi testade Saab 900. Både Saab 99 och den nyare 900 är marknadens absolut bästa när det gäller att hålla rosten borta. På mycket gamla modeller kan man se rost i hjulhuskanterna och karossens nedersidor. Men det gäller också dörrkanterna. Bakom den här gummilisten brukar det finnas en hel del rost. Smutsen ligger nämligen kvar och hjälper igång rosten. Men som vi ser så har det faktiskt inte hänt särskilt mycket. De här dörrsidorna ser precis likadana ut som de gjorde 79. De har inte fått den fina stoppade dörrpanelen som finns i tredörrarsmodellerna. Och öppningsvinkeln är ju precis lika usel som den var när bilen kom. Det är väldigt svårt att gå in i den här fyrdörrarsmodellen. Och det här är väl fortfarande lite väl amatörmässigt, en gummilist som är popnitad fast i rena hemslöjden, tycker jag. Men interiören är bra. Den är väldigt fin och den är framförallt säker med många stoppade paneler. Och här under instrumentbrädan finns också en skyddsbalk som ger extra säkerhet för de åkande. Sen tycker jag personligen det är lite dumt att man ska ha nyckeln mellan sätena och framförallt att man måste lägga in backen för att få ur nyckeln. Men okej, det vänjer man sig väl vid. Vad säger de om utrymmet bak då? Ja, det är väl sisådär. Benutrymmet, ja, det räcker väl till för en normal lång. Bredden däremot, den är inte imponerande. Två vuxna får plats, men mycket mer är det inte. Sen är det ganska trångt, ganska nära olika islagsytor. Huvudet sitter man ju och slår i takkanten här bak. Så att, ja, det är sådär. Bagageutrymmet är i alla fall bra. Den gapar ungefär som en finlandsfärja och rymmer mycket. Fyra stora och fyra små väskor går utan vidare in. Och Saaben är också en bra husvagnsdragare. Får dra hela 1500 kilo. Men tjänstevikten är förstås bara 1290, så det krävs e-körkort för stora vagnar. Saab-motorerna, jo, de har alltid varit pålitliga och de har gått väldigt länge. Numera så har man en fyrventilsmotor, det vill säga fyra ventiler per cylinder, 2,1 liters volym, 103 kW eller 140 hästar. Och huven, den är fortfarande av säkerhetstyp och öppnas framåt. Utan styrskärv och som på tidigare årgångar så fick man ju nästan vara muskelbyggare för att klara av den här i stan. Men nu har den styrskärv och den känns stadig och trygg. Och med den nya 16-ventilen så är den också tillräckligt pigg. Men det är inte de enda argumenten som talar för den här.
Ja, det handlar naturligtvis också om totalekonomi och inte minst andrahandsvärde, så då är det viktigt att välja rätt modell. Sen är det förstås det där också med service, och den gör man var 2000 mil. Priset för en sån är 1232 kronor. Reservdelspriserna är inte direkt låga, i varje fall inte enligt motormännens prisundersökningar. En service kostar som sagt 1232, en framskärm 1160, ett avgassystem 980, skivbromsbelägg fram 248, kopplingsbyte 2269 och ett däck 750. Det ger ungefär 6500 kronor, och det är inte direkt billigt. Ja, blyfritt, det kunde man redan 1982 köra Saabs turbomodeller på. Då kom det så kallade APC-systemet, en knackningssensor som gjorde att motorn kände av olika bränslekvaliteter och anpassade sig till det. Sen 85 kan alla 900-modeller köras på blyfritt. Och äldre Saab-modeller kan också utrustas med katalysator i efterhand. Det kostar mellan 4 och 6 000. Det har väl aldrig varit några direkt startproblem med Saab 900. Den gamla modellerna med manuell choke fungerar bra, och det har varit rätt hyggligt också med insprutarna. Men hur är det med vanliga fel då? För Saab är väl ändå långt ifrån en felfri bil, eller hur? Nej, felfri är den inte, och man känner ju rätt väl felen genom alla år. Växellådorna är väl lite tröga, särskilt på sådana som har gått mycket. Man kan märka ett visst skorr när man växlar. Och drivaxlarna kan vara slitna. Svänger man i stora cirklar och det knäpper, ja då är det fel. Och sen har vi ju förstått det där med rosten. Man kan säga att det här är ändå en ganska bekymmersfri bil då. Jo då, det kan faktiskt bli ett rätt bra köp trots att det är en gammal bil. Mitt tips till dig som tänker köpa en ny sån här Saab, köp den inte. Den här kombikupén och likadant med sedanen är dåliga köp, för de tappar mycket i andrahandsvärde. Köp hellre en vanlig tredörrars kombikupé och se gärna till att den är maxutrustad. Den håller sitt värde rätt bra. Men det är förstås tvärtom för dig som är begagnad spekulant. Där ska du leta efter en sedan eller en fyrdörrars kombikupé, för det är de som håller de lägsta priserna. Men kom ihåg, pruta rätt mycket, för Saab är trögsåld idag som begagnad.